Jajamän, Kungen i Kassel tillbaka torsdag kväll. Du och jag, Jocke. Ja, eliten ställer upp. Eliten som pallar baksmälla för smågrabbarna efter Elitloppshelgen. Så kan det kännas här också. Men det är bara att tugga på. Jobbet ska göras helt enkelt. Vi ska till Mantorp. Och vad tycker vi om det då? Mantorp, upplopp är 177 meter va? Soligt. Kort upplopp och lite småkuriga kurvor, så det blir svårt för vissa. Svårt för vissa. Vi drar väl igång direkt då. Mantorp klockan 16.20. 1 juni säger vi på lördag. 21.40 volt start. Inleder klass 2 försök. Knapp favorit 25% på Hanna Rexhammars Money Matters från bricka 2. Jorma Kontio upp. Kung eller kass? Men jag säger kass på den. Jag har ringat in tre hästar i det här loppet och det är en av dem, men det är inget jag behöver spika. Jag vill även ha med en årsdebuterande, Deschambault, som jag tror hittat till ledningen, och sen nummer 11, Red Star, som har gjort det riktigt bra i några starter nu. Det... Urberg från springen, det är bra va? Ja, det är garantispets. Nej, men jag håller väl med, jag ser det också kass, kan bli omstarter, orutinerad häst. Så att jag har ingen en häst, nummer 11 Red Star som du nämnde, står perfekt inne. Loppet varit bra på slutet, 15%. Så att nej, jag vågar inte spika, så jag säger kass. Hoppa vidare till avdelning 2 då. V75 2, 2140 autostart. Här är bronsdivisionen. Favorit är Alessandro Gocciadoro som hade en hyfsad helg förra helgen. Men jag lyckades ju spela de hästarna som inte vann. Så att, gjorde inte mig rik. D-sprint bar här då. Vad säger du? 47%. Är det något att hålla handen? Ja, men här plockar jag fram en kung faktiskt. Den har ändå gjort två starter i Sverige nu. Börjar med stoeliten och så silverdivisionen på det. Nu är det brons, det är bra spår, det är helt okej distans och ja, men rätt klent motstånd förutom ett par hästar ändå. Så den här tror jag bara vinner faktiskt. Så här blir det kung. Kan jag säga att han tjänar 1,6 miljoner, så att det är en sån här häst som får start och tjäna upp till 1,7 miljoner brons va? Så att de har ju fördel såklart. Ja, men precis. Nej, jag hittar den här kungburken här också. Den det är väl om, ja, visst den kan tugga utvändigt kanske om Marabou Brodde om han vill köra spets. Men nej, två lopp här nu och nu gasar vi Gocha. Så att jag säger absolut kung. Den smakar bra den här veckan också. V75-3 då. 2140 autostart som alltid den här helgen. Ina Scotts ära. Det är ju fina hästar. 2140 autostart. Favorit är från Redenstall. Herakles Sett. Örjan som brukligt kör. Och jag tror han tar spets. Och jag tror han vinner. Så att jag säger spik. Jag tyckte... Ja, Maria Törnqvist har två fina hästar och Borsted Gambro var väl direkt dålig senast. Så att jag tror han bara vinner. Jag gillar den hästen. Otroligt fin. Hade ju vunnit kanske med, eller var tvåa med Björsa Goop i Kungakanna va? Om ni inte krånglar till det. Så att, nej, kung. Vad säger du? Nej, men jag håller med. Det borde vara spets och slut där och då. Ja, det är fina pengar där uppe. Så fattas det dem. Härligt, härligt. Då hoppar vi vidare till avdelning 4. 2640 voltstart. Ett storlopp. Jämnsträckat här. Nu hade jag inte decimaler på hästarna 9 och 15. Det var 26% på båda. Vem är det vi ska bedöma där, Jocke? Har du någon? Nej, jag har inte koll heller. Nej, men då bedömer vi helt enkelt att det är nummer 15. Friend of the Phantom. 15. Som är favorit. Conrad Lugauer, tränare och kör. Vad säger du om den? Nej, jag säger kass. Jag gillar den här hästen jättemycket, men halvkrångligt läge och Conrad Lugauer, det gillar vi inte. Så här blir det gardering. Och bakom de här två så tycker jag det är vidöppet faktiskt. Jag vill varna för två SG Selecta som jag tror tar ledningen. Och ja, men det kan bli lite svårt. Elving har bra snurr på stallet tycker jag. Ja, riktigt bra form. Nej, men jag säger också kass. Jag tycker att det är riktigt öppet. Det är ganska låg klass. De har inte tjänat alls mycket. Den som har tjänat mest är väl typ 279 000. Och så ston på det och Bolt. Så att, nej, här ringer alla varningsklockor. Så att,
Här säger jag gardera rejält. Ska jag lyfta någon så tar jag Hasse Krebas från bricka 8 på start. Barfoten är de första gången nu. Så att, men nej, här vill jag gardera rejält. En kassfavorit i alla fall. Avdelning 5 då. Här har vi också ett långlopp. 2640 autostart. Klass 1 är det här. Och favoriten är från bricka 2. Cameron. Jörgen Westholm. Tränare kör. Jag ser kass. Lyfter fram en häst. Bricka 1 är inte skitbra på Mantorp, men jag gillar hästen och jag tycker André har också fina hästar. Kalle Jeppsson gillar jag däremot skarpt, så att 12% på den vill jag ändå betala för. Så kassfavorit, vad säger du? Jag ser också kassfavorit. Min första häst är med 8, Kipkete Muras. Den var ute i samma lopp som Cameron senast och fick rejält tryck i spets, men höll ju fantastiskt bra ändå faktiskt. Och, ja, det borde väl kanske bli ett annat scenario här. Och kör Björn framåt, då tror jag faktiskt att han kan vinna det här från det. Ja, han har haft det lite stolp, eller fått det tuffa lopp, jag håller med. Gillar den där hästen också. Och felade bakom bilen, va? Krona till det med Uffe, gången innan. Ja. Yes, dagens dubblett då, V75-6, 2640 autostart igen, Östgötaloppet, gulddivisionen, favorit är från Don Rydéns stall, 52% på Admiral Ass, Örjan kör åt Rydén, säger man den? Nej, jag säger kass, den har inte startat sedan januari, den möter hästar som är i rätt så bra form och man hade ändå lite ojämna prestationer i helgen. Det är det enda man säger. Jag ringar in en nästa. Det är det som jag tror kommer sitta i ledningen. Nummer 5. There is no limit. Såg riktigt fin ut bakom hästar på Gävle senast. Och har gjort några fina lopp innan. Och visat att de pallar distansen. Så jag tror det kan vara spetsasvupparna faktiskt. Ja, ruggigt fin var gången innan. Och höll jäkligt bra mot för dig också, va? Ja, men precis. Exakt. Så att, ja, nej, den är bra. Jag ser kass, jag litar inte på den här. Som sagt, varit borta i värde 4 månader. Och kommer tillbaka till Sverige. Floppar ju där senast och varit ofräsch. Så att, den här vill jag syna till 52%. Den du nämnde, There's No Limit, gillar jag också. Jag gillar också Demon. Tyvärr då stryken en start nu. Men jag tycker den är riktigt bra, den. Den ska duga bra i sånt här lopp tycker jag, trots spåret. Så att, nej, de två vill jag betala för i alla fall. Så kass favorit. Då sa Jocke, ska vi ta hem det här då? Silverdivisionen, 2140 autostart. Och här har vi en sån här fördelstor propp som vanligt i år. Great Skills från bakspår, favorit 32%. Don Wejersten, tränar och kör. Så gör väl liknande start som Admiral As, va? Kommer du också från Frankrike och lite flopp och går ut nu direkt i V75 då. Har ju tjänat 6 miljoner mot de andra som har fått tjäna upp till 1,7 miljoner. Så att, jag ser kass här. Lita inte riktigt på att de bara går ut och vinner. Jag säger Luciano Di Quattro, hemmahästen som också floppade senast. Men är ju riktigt bra när det funkar. Så jag hoppas verkligen Per K. Eriksson. Inte bara för att det är hemmaplan, han borde jag ta ut den om man känns fräsch igen. Så att då tror jag han bara kan vinna den. Så att kass favorit för min del i alla fall. Vad säger du i avslutningen? Nej, den är kass för mig också. Väldigt fint lopp där faktiskt. Bra hästar. Jag tror att den som tar ledningen av nummer 1, Joe Dalton, och nummer 3, Corazon du B, vinner loppet faktiskt. Sen vill jag även betala för Lozano Di Quattro, som du säger. Jag vill gärna syna den en gång till, att den är i ordning. Men vem tar spets då? Men felfri tar ju Dalton spets. Men det är ju lite upp och ner med det också. Nu har jag inte galopperat de 5 senast i alla fall. Men spår 1 på Mantorp och så just den hästen, det är väl ingen garanti då. Men jag tror ju att den snabbaste benen, och sen är ju 2-3 snabba, men jag tror att Jörgen, även fast han säger att vi kör respekt på inbyggarna, tror jag han släpper ändå. Då borde det vara Corazon du vet som kommer före Laredo Bocco, tänker jag.
Och där ja, har vi snyggt. Vinna. Ja. Bra. Vi körde lite raskare idag och inga konstigheter så här veckan efter Elitloppet. Favorit, du har två guld eller två kunghästar, är det de som är bästa spikarna eller har du något bud på en tredje spik? Ja, men det är väl, skulle det bli för mycket streck på Redens där, då skulle jag kunna tänka mig att spika There Is No Limit i gulddivisionen istället. Kul. De två största skrällloppen får du säga istället då? Ja, men då hade vi storloppet. Där var det lopp två. Fjärde va? Var det fjärde? Ja, fjärde, precis. Fjärde, och sen... Ja, men femte då kanske. Också smålurigt. Fjärde och femte. Så säger vi så. Ja. Yes, då tackar vi för idag. Så säger vi så på återhörande. Kanon. Tack och hej. Hej.